Tjena YouTube! Den här gången ska vi ta och bygga en 700 hästers rödblockare. Vi börjar med vevaxeln. Som ni ser så är den ganska så anfrätt av rost. Det är ju någonting som kunderna plockar ur en motor och kört hit. Så jag tänkte jag skulle ta och göra ett försök och få upp glansen in här och se om man håller måttet efteråt. Så vi börjar med lite olika sandpapper här. Nu har jag visat er lite snabbt så att jag har inte med alla sandpapper som är i det här steget, men det avslutas med 800 papper innan man går på och polerar veven här. Redan fått upp ganska bra lyster in och kör då en polering på vevaxeln. Det här är ju lite trixigt. Ja, vevaxeln går mycket mycket saktare i verkligheten än vad det ser ut på filmen att det gör. Kör med vanlig autosol faktiskt. Fungerar riktigt bra för att polera upp det sista från 800 repor. Sen när det här är gjort då är det dags att mäta upp veven och se så att han är schysst och i bra skick. Som ni ser redan fram på första vevtappen där så är den ganska blank redan nu. Ser ut att bli ett bra skick på den här. Rensar alla kanaler från polermedel och mäter upp alla positioner. Vi mäter dem 90 grader isär, både ramlager och vevstakslager, så att man inte ser att en tapp är oval. Det har jag bränt mig på förut. Så sitter han uppe i balanseringsmaskinen, det är en Turner balanser och matar in lite data här för att se så att vi har rätt motvikter som vi ska börja i. Och den här maskinen talar om vart jag har obalans, exakt på graden och vad, hur mycket obalans det är, och så talar han om hur långt jag ska borra med vilket stort borr. Och det här görs ju i steg om del för del, så nu kör jag ju veven. Sen så skruvar jag på del för del, vilket innebär att här hänger jag på främre remhjul, balanserar in det. Här har vi balanserat in allt på veven, svänghjul och tryckplatta är också balanserade för sig. Resultatet är 0,91 gram på höger sida och 0,51 på vänster sida, vilket är mycket bra. Original är en sån här vev ungefär runt 2-3 grams obalans, vilket duger till en originalmotor. Här ska vi plocka in nya vevstakar i den här maskinen. Jag börjar med att plocka isär alla stakar och titta på dem och märka upp dem så 1-4 blir märkt. Plocka bort de gamla stakarna från kolvarna. Och här märker jag att kolvbultarna är betydligt mer slitna än de borde vara. Men i vilken välsorterad raceshop som helst så finns det ju 9-230 hemma på hyllan. Så att jag förbereder kolvar och vevstakar här för att kunna få ihop det här. Anledningen till att vi byter vevstakar är att kunden själv har delat isär motorn när han kom hit med en och har då lyckats att blanda överfallen på de här. Och det var så tajt tolerans att ta reda på vilket överfall som hörde till vilken vevstake, så det var smartare och beställa ett sätt nya staker istället för att gissa sig fram och eventuellt bli tvungen att hona det där senare. Som det är nu så sitter ju styrningen i kolven på de här, så det sitter två styrtapper på varje kolvbult på den här. Och de måste putsas in så att det blir frigång mellan vevstak och kolv. Så det gör jag här nu, monterar ihop allting. Jag har kollat frigången på kolvringarna, vad vi har för spel i kolvringsspel helt enkelt i blocket innan det här görs. För att det här är en motor som sätts ihop. Från en fungerande motor som blocket har gått sönder på vid en krock, en olycka, och vi ska bara flyttas över till ett nytt nybyggt block. Så här sätter jag i ramlager studs ARP i min nya lager.
Blocket är tvättat minutiöst innan, det är väldigt viktigt. Urspolat och tvättat alla kanaler. Här ska alla oljesprutar in. Glöm inte att blåsa ur alla munstycken också ifall att det gömmer sig någonting som dyker upp där. De här är ganska svårt att få tag på moment på, så det här gäller sunt förnuft när man monterar. Och här monterar jag ihop allting med monteringspasta, en redline. Och det är väldigt bra om motorn blir stående ett tag innan den startas, för vanlig motorolja har en förmåga att rinna bort när den har stått ett tag. Så monteringspastan är väldigt bra, det ser till att det är smörjning på lagren när motorn startas upp. Som ni ser här nu på fyrans överfall så är det lite kortare bult där än det är på alla andra. Och det är på grund av att oljerör från oljepumpen går rakt ner bakom där. Så den kan man inte ha längre pinnbult på, utan man måste ha en kortare där. Och man kan heller inte köra med en bricka under där som alla andra ARP-bult har. Nu kör vi moment. Första steget är 60 Newton, sen kör jag 120 Newtonmeter. Kontrollerar så att vevaxeln går runt. Börjar den nypa så ligger vi illa till. Då är det någonting som inte stämmer, men i det här fallet så gick det helt perfekt. Tvättar ur cylindrar. Jag förbereder kurvor för att montera. Det här är en vanlig klassisk kurvmonteringskompressor. Det är inte många som gillar den där, men jag tycker att jag har kommit överens med den där bra. Monterar kolv för kolv gör jag och drar moment och gör klart varje kolv för sig. Då finns det ingen risk att man monterar fel överfall på fel stak eller liknande. De är ju även märkta nu i det här fallet, så att de är ju svåra att förväxla när de sitter ju 16 ventils Viseco-kolvar i den här. De hade klarat sig bra de från trasiga kurvbultrar och sånt. Det börjar på att märkas lite på dem, men det var ingen stort alarm på de här grejerna egentligen. Det var det inte. Men kurvbulten var hemsk. Jag kommer visa en liten snutt i slutet på den här filmen som visar hur kurvbulten blir. Och det sitter ju vanliga kurvbult i den här egentligen. När man bygger en sån här så borde man egentligen kosta på HD-bultar. Och det kan man tänka på när man beställer nya kolvar, att man köper med HD-bultar till det här. Efter att den roterande delen sitter ihop så är det dags för oljepumpen för att få en genomsyn. Där till vänster i bild så ser ni den som har varit med i den krockade motorn. Den är skev och vind på alla vis. Jag lägger här en kurg och så skickar jag in det i ultraljustvätten. Samtidigt som den tvättar så plockar jag ihop lite kåpor till den här. I med nya packboxer. Det är alltid gött. Här kommer han ur tvätten. Jag plockar isär här för att titta på filtret. Där ser ni att det sitter en grej i filtret. Viktigt att gå isär alla delar som har med oljepumpen att göra. Även om man är minutiöst tvättad i en riktig tvätt. Det kan sitta grejer vart som helst i de här. Så det är väldigt viktigt att titta på det där. Toppen går jag igenom. Jag misstänker inte att det är något fel på toppen, för det där kommer från en fungerande motor, men jag vakuumsuger alla kanaler med gott resultat, men ändå så tar jag ett varv med pasta för att se så att allting stämmer. Har man ordning på allting så ser allting kanon ut, och en sån här motor som har gått med 700 hästar ganska länge så brukar det bli avtryck av det, men har man bra kamaxel med rätt ventil fjädrar så är det inga problem. Här sätter jag i ventilfjädrar. Det går smidigt med tregåsmaskin. Det är bara att trycka på en knapp och köra i knaster med specialverktyg. Efter det är gjort så ska kammen monteras. Eftersom den kammen har satt monterad förut med rätt injusteringar så skruvar jag ihop allting som det har varit. Så som jag gör nu utan ett monteringsverktyg kan vara lite farligt om man inte har lite koll på vad man gör. Jag skulle rekommendera att man använder en monteringssats när man monterar kameran med sånt här lyft som det är på den här. Och den här kameran har 14 mm i lyft, så det är ganska mycket kameran här. Jag kollar ventilspel så att inte det har flyttat sig, så det ligger inom tolerans. 0,30 på insug och 0,35 på avgas ungefär.
Och här sätts ihop med kopringpackning. Jag satte förut på den här så det ska sitta igen. Sitter töljning i pinbult. Väldigt viktigt att man efterdrar dem sen när man har monterat ihop det här. Det är, måste poängtera att det är extremt viktigt att efterdra dem. Jag drar dem först 60 Nm, sen 120 Nm på de här också. Sen när man släpper och efterdrar, då drar man bara 115 Nm när den sitter ihop sen. Max 115. Men det kan vara bra att få lite extra spänn på dem i början. Lite problem att få ihop fjädern till spännaren. Annars var det väl ingenting här som var något problem direkt med detta. Litet märke på den här kåpan bakom där, den var borta. Men eftersom att det var den jag hade så var det den som det fick bli. Använder märkning som jag alltid gör i topparna på den här. För den här motorn har jag byggt från början. Eller varit med och sett ihop i alla fall får man säga. Jag har gjort toppen till den och renoverat ett antal gånger. Då har jag alltid gjort ett märke på toppen vart noll ska vara på kamaxen. Då blir det väldigt lätt att justera in grundinställning för vevaxeln och motkammen. Drar den var för att se så att allting går som det är tänkt. Och det gör det. Dags för ventilkåpan. Ventilkåpan drar jag lite fett på sin sida för att det inte ska bli problem när man ska efterdra sen. För du behöver ju se den här kåpan ganska snabbt efteråt för att efterdra toppen när den har blivit varm en gång motorn. Och då använder man fett på ytan för att det ska bli att man inte behöver byta packning varje gång. Det är ett bra tips. Tändningen här är inget speciellt alls. En vanlig originalfördelare. Duger fint i 700 hästar. Bara man har en ordentlig tändspore så skjuter det i bra. Här håller jag på att uppdatera med lite små delar som följde med som jag kände mig manad att montera. Lite slangor som följde med och lite koll på givare och sånt så jag sitter kvar. Sen så pluggar jag av lite hem lite papper i diverse hål så att vi inte får smuts i grejerna när han ska transporteras hem till ägaren. Sitter en speciell vesventilation på den här. Verkar funka bra. Här är motorn klar här för leverans. Allting sitter upp, snurrar och fungerar bra. Den här toppen har varit renoverad 2017 och genomgången nu också. Här tänkte jag skulle visa vad kolvbulten den åker rakt igenom. Den är extremt glapp i den här. Alltså det här hade inte gått många mil innan det hade gått av en kolvbult. Då hade det blivit följder som inte hade varit kul. Då blir det riktigt skrot av allt. Då åker högst troligt både toppblock och vevaxel och kolvar och allt åker med då. Det är ganska bra glapp i de här grejerna. Det är otroligt mycket. Hoppas ni har lärt er någonting och att ni gillar det ni har sett. Så tumma upp klippet, prenumerera och häng med på nästa film. Tack för att ni har tittat.